Jag ska fortsätta det jobbet jag har gjort. Jag ska nu bjuda in ett antal veterinärorganisationer och bondeorganisationer till att hälsa på ett antal svenska bönder. De som startade med att ta bort antibiotikan för 30 år sedan. Och där är det så att det viktiga just nu, mina vänner, det är köp svenskt kött och köttfärs. Skydda de svenska uppfödningsformerna, därför att det är just idag, ännu så länge, de bästa i världen. Så vi behöver ha dem för att exportera till resten.